barn. Vad är det där? Va? Vad är det där för någonting? Militärvapen? Är det Max? Svara mig, har du fått det här vapnet från Max? Ja, jag har fått det från Max. Ja, jag blir helt galen. Det är ju kriminellt. Ett stulet militärvapen. Imorgon går du till polisen och lämnar in det där. Så fan jag gör. Nej, men då gör jag det, vet du. Nu! Fattar de ju allting. Vadå allting? Vadå allting?